Välkommen tillbaka till episod 4. Vi är lite taggade faktiskt. Efter gårdagens total fiasko visar sig att vi har fått de 4 största fisken idag. Och vi ligger i bra läge till att få fler. Så nu är det fan bara in i dimman. Nu är kämpaglöden tillbaka. Ja, vi är sämst på att ta nederlag. Ja, det är vi. Av alla. Ja, det är vi. Vi grötar ju ner oss fullständigt. Jajamän. När vi satt i bilen på vägen hit, jag bara, alltså blir det en sån där dag till? Jag viker båtjäveln runt en lyktstolpe och så skiter vi det här istället. Gäddfemman 2021 presenteras av Sportfiskarna. Stöd Sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network, tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Och av Forshaga Akademin, världens största sportfiskeskola. Det är lite roligt också. Jag tror ju att alla sitter och diskuterar nu i båten. Jävlar, stackars. Alla tror det, jag stackars Sporting. Vi tror vi har fått 3 fisk på McHybrid. Nej. Det säger sig själv, det finns ingen som tippar på det. Nej. Vad har du på? Ja, det har du på. Den pukar goja. Vi måste bara fortsätta att tro på det vi gör. Vi ska ha platser, vi fiskar högre upp i vattnet, längre i mellanvattnet och även ner efter botten för att hitta någonting. Ett hugg på en förmiddag, den hugg i mellanvattnet, men det säger ju inte allt liksom, så att vi är nästan på 0 alltså. Episod 4 knyter vi upp säcken. Det är dags för oss att leverera. Vi ligger efter och det ska vi förändra, det har jag lovat. Nu kör vi, kom igen. Kör. Vi kommer fortsätta fiska grynner hela dagen, har vi bestämt oss för. Nu går vi in och kör lite grundare grynner tack vare att vinden har hittat in hit lite grann. Så att vi provar och ser om vi kan träffa på någon gädder här inne. Ja, vi är mycket villrådiga. Vi har lätt panik i båten. Vi vet inte vad vi ska göra. Alltså vi vet jävlar ta om vad vi ska göra. Hela vår plan har gått åt helvete. Men, så vi bara kör nu. Där vi känner att det är några skyddade vikar som kanske kan ha lite gräs. Nu har vi kört skitlångt igen och hoppades att detta här skulle finnas gräs här. Man vet vad här finns. Här finns sten och i mängder. Det känns ohett. Ja, vi kör bort. Vi blir en liten längre transportsträcka här nu. Så ja, det kommer vi ta oss till ett nytt område. Det är alldeles för grumligt vatten här också. Ja, det var ingen känsla överhuvudtaget. Men nej, vi måste tagga till här nu. 0 fiskar. Jaha, hej och välkomna tillbaka. Här står jag och fingrar på fjärrkontroll igen. Nu börjar det spricka upp här. Så Jonas och jag, oj, där får hans drag iväg. Jag laddat upp med lite Motor Oil-färger. Motorulven blir det. Nu jäklar. Bland annat. Så vi, ja, i takt med att solen kanske kommer fram här så kanske man kan få se såna här skrapningar i större omfattning än vad det varit på förmiddagen. Så vi får hoppas på det. Häng med nu. Häng med, nu kör vi. Ja, ska jag kasta oss? Ja, blandade känslor hos våra eminenta butiker den andra halvan av dag 2. Allt från kämparglöd hos Team Sporting till ren desperation hos Giganten. Vilket också visar sig på scoreboarden där Sporting ligger bra till för 5-poängaren idag. Medan Giganten måste jaga sin första fisk. Jakten på de värdefulla poängen är igång. Må bästa team vinna dagen.
Vi ligger här på midt imellem öar och grynnor här. Just nu ligger vi parkeret på 3,8 meter och spindfiskar ut. Derovre är det 5 och så går den upp till 4. Herovre till vänster är den 3. Så jag kastar på 5 meter och Robin kastar på typ 3,5. Det har blåst nu ost och nordligt i säkert en vecka. Och att det här omställningen gör att det blir till sämre, det vet jag inte. Det kan bli mayhem eller kan det vi får se. Vi ligger lite skjutet här inne bakom så det kan bli bra. Vi får se. Bakom vad menar du? Bakom horisonten? Bakom horisonten. Känner du något av det? Nej. Nej. Tyvärr ingenting. Jag funderar på vad fan jag ska hitta på. Om vi ska åka in dit vi fick gädda förut och ha lite självförtroende där. Där finns det lite kvar. Ja. Den här är bättre. Den här är bättre. Ta bort ditt spö. Please. Alltså Under båten, den går under. Ja, jag vet, jag ser. Kom här. Det här är det vi behöver. Kom upp. Fan vad skönt! Som jag hade väntat. Jag sa ju det! Det är så jävla het just nu så jag vet inte vad jag ska dra vägen. Var det första kastet med den där eller? Första kasten, jag tänkte så här. Du har dragit 100 kast med den idag? Den jävla Wolf Creek kär, jag tänkte så här, fan det ser så het ut. Det ser så het ut. Den pulsen hörru. Kände direkt att det var en bättre fisk. Jag tror att den här är en 105 kanske. Om vi får se. Jag tänkte så här i det här ljuset, bara de här fluorescerande liksom padden och små grejer. Vad fan, första kastet. Jag känner fan, det är så rätt. Boom. Så. Där. 102. 102? Ja. 102 härliga centimeter. Äntligen har vi en fisk på papper som är värt att ha. Ja, vi behöver bara 2 till. Nu ska hon få gå tillbaks. Om jag får tag i den. Hon är pigg alltså. Det är så vi vill ha den. Kom igen. Jakob, nu tar vi en till. Nu tar vi en till. Kom igen nu. Som man väntar. Alltså det är just det här med att man får inte ett hugg på flera timmar. Och man bara går och väntar på nu. Det vävstoppet. Och sen och så när det väl sker att man verkligen kapitaliserar på det. Det är så jävla underbart. Det här som är fiske, det här som är edfiske. Det är så jävla kul alltså. Ge mig. Då tar vi 2 till. 2 till. Kom igen. Fan, jag är nästan gråtfärdig alltså. Jävlar vilket gött! Jävlar vilket hugg! Det var det jävligaste! Är du med mig? Ja, det kan du räkna med. Så det är inte en cykelpump, men den är ju välbehövlig. Den ramlar över. Det var ju inte det jag ville ha! Men det var det jävligaste vilket hugg det var. Då behöver vi inte tänka på att den är småstötar.
Fan också, men... Va? Ja, fan också. Det var ju ingen stor fisk. Nej. Men det var en fisk som ändå vann någonting för oss. Det var länge sedan jag blev så skakad av en sån. Den kan väl vara 80 centimeter i alla fall. På sin höjd. Men fy fan! Vilket gösset hugg det var. Vad var det för... Bullteis. Blodlaken. Ja. Utan bly. 10 grams. Fan också. Varför skulle de skota precis då? Nej, det var ju... Fan, sa jag. Det var länge sedan jag mådde så dåligt av att tappa en fisk. Jag vill ha arga hugg, Jonas. På Max Nask. Ta en då. Stå inte här och tjata. Ta en stor gädda. Där hade jag ett hugg. Där var ett tjonghugg. Jävlar. Fan, jag studsar till så in i helvete. Var det ett bra hugg? Ja, det var ett bra hugg. Vad hugg han på? Pigshad Junior. Men det där var ett riktigt jävla tjotta blängarhugg. Igen! Nej. Vad helvete? Fy fan! Går åt den kanten. Men det är såna små jävla äckliga snabbstötar. Det var jättetrevligt. Jävlar, han hugg! Va? Satan! Nej! Vilket jävla hugg! Det är hopplöst alltså! Vilket jävla hugg! Så du? Ja, jag hörde. Jag gör ju ett mothugg direkt. Jag vet. Så där hade jag det hela dagen igår. De bara hugger. Jag blir vansinnig på det här. Det ska jag. Där hade jag en. Jag hade en. Ja, visst. Fan, på McTailen. Jättelångsamt vevat. Har vi tur slipper vi dra snipes och få fina. Men, där! Jävlar vilket hugg. Det där var en stor fisk, Håkan. Ja, det var en nej, men det var en stor fisk. Han tog, det blev slaktlina och sen så donk. Fan! Det där han ville ha det. Så McTail de vill ha nu. Ja. Där har jag en i alla fall. Snipe. Supersnipe. Det här var inte en snipe. Nej, det här är snipe i alla fall. Det står gäddor här. Nu får du simma tillbaks. Fy fan vilken gädda jag hade på. Den måste... Blablabla. Sa det. Där gick Håkans hjärna sönder, något vi alla upplevt när vi mött motgångar. Vi får se om Team Upplev får lite flyt och faktiskt landar sina fiskar denna eftermiddag. Vi har gjort en förflyttning nu igen. Det förra flaket det slutade hugga där med vinden. Så nu är vi på ett nytt flak. Samma där. Man kan se att det är bra djup utanför. Jag går 10 meters kurvan. Just nu ligger vi på 4 meter med toppar på 2. Jag tror går ända upp till 0,8 där uppe. Och det här är ett ganska stort område som man kan ligga en ganska bra stund på att drifta. Jag har aldrig varit själv på det här stället tidigare. Men det känns, funkade det andra flaket så bör det här också, det är liksom samma typ. Det är stenbotten och struktur och vinden ligger på lite bättre på det här stället också än vad det gjorde på förra flaket. Så att vi ska testa. Vi hoppas på succé. När jag fiskar ett sånt här flak så då lägger jag upp båten. Jag driftfiskar väldigt gärna. Nu kom vi lite, det är en jättestor ö här borta som bromsar upp vinden lite. Så nu har vi en drift på 0,4-0,5 och det funkar perfekt. Annat fall så använder jag en sån stor drifting bag som jag hänger längs sidan på båten och så lägger jag upp mig i den riktningen jag vill gå och går givetvis med vinden då. Vinden i ryggen och slänga rakt fram. Man täcker mycket yta och man står inte och tjorvar på samma ställe hela tiden. Så på 2... Där! Smack! Gott!
Det funkar ju! Fan vad kul! Nej. Men det är första kastet som jag brukar säga. Va? Första kast, boom! Ja. Ja, det funkar. Fan vad perfekt. Jag är sån jävla guide. Stockis Grynservice AB. Kassler. Det här nätet på nya BFT-hoven kan jag väldigt varmt rekommendera. Man trasslar inte, det här ser ut som värsta härvan, men det går väldigt snabbt att trassla upp för att det är inte de här små gumminäten som är väldigt fina, utan det är mycket större hål i, eller vad ska jag säga, rutor i nätet. Så det är riktigt, riktigt nice. Och han tog igen på den här blodlaken med kubriden. De börjar käka på sig lite här ute i alla fall. Så det är kul att se. 4, 73 för 74. Går tillbaka snabbt. Där kommer han. Hej då. First cast boom. First cast boom. First cast, cast boom. Så ska det vara. Men det är inte frisk. Nu vill vi ha gädda! Där borta är sol. Ja, vi tuffar upp. Vi kan väl bara köra i 5 knop upp eller till 11 metern. Till 11 metern? Ja. Ja. Så har vi kikat där också. Han är väl som sagt 12,5 meter. Men, ja. Här står det väldigt mycket betesfisk. Ja, vi har kämpat hej vilt här idag och vi har provat mängder av beten. Den fysiska butiken är fortfarande ett heligt tempel för många av oss sportfiskare. Kikar vi in i templet av vår scoreboard så är fortfarande Team Sporting högpräster med sina 273 cm, följt av Team Jiggar.nu och Upplev. Så här långt i dagens avsnitt är det endast Team Jiggar.nu som uppgraderat med hela 30 cm, men än är det lång tid kvar att fiska och möjligheten för samtliga team att komma ikapp. Hallå, Lilleman här. Idag är vi ute och trollar lax med Sportfiskeakademin på Vänern med årskurs 1-elever. Är du sugen på sportfiske och sportfisketurism, då kanske vi har utbildning just för dig. Gå in på forsaakademin.se så kan du läsa om våra gymnasieutbildning och YH-utbildning. Så kanske vi kan höras eller synas här någon gång. Ha det bra ut på vatten! Ja! Den här kan vara stor också. Den känns stor alltså. Kom igen nu. Åh! Kom hit! Jag drar! Den är så jävla stor, Bea. Den stånkar. Den stånkar. Är du med? Ja, nu. Där. Ja! Ja, det är så jävla skönt! Back to back!
Fan vad skönt! Det här är stort. Det är så sjukt! Det är så sjukt! Det är så sjukt! Vad gråtfärdig nu är jag så. Jag kommer börja grinas. Det är helt sjukt. Det är så sjukt. Fan, jag kommer börja gråta. Helt sjukt. Helt sjukt. Det fan alltså, vad jag krigar för de här. Alltså. Där är vi 10. Snaskabor. Madda. 2 kast. 2 kast, 2. Alltså. Okej, hon är tydligen inte jättetrött i alla fall. Hon är inte jättetrött. Här. Ja. Jag har den på... Där. Nej, där. Där. Har du den där uppe? Ja. 112 har jag. Den där är 10 plus. Alla börjar öka. Yes! Så jävla viktig. När vi väger gäddor så här stora, se till att ha en vågsäck. Har en schysst vågsäck här. Se till att blöta den så att du liksom slemskiktet på gäddan påverkas så lite som möjligt. Att den pendlar mellan 10.30 och 10.40. Säg 10.30 då. Säg 10.30. Så låter henne vila. 112 cm. Nu har vi våran toppfisk. Det var bara en toppfisk vi behövde för topp 3. Nu har hon fått ligga och vila en liten stund innan vi releasar henne. Så vi vet att hon är tillräckligt pigg. 112 cm. 10 och 3. Wolf Creek Shad. Nu ska hon få gå. Fan vad magnifikt. Det här boys and girls, det här är därför man fiskar gädda. Jag är nästan gråtfärdig. Det är så mycket press, det är så mycket förväntningar. Underbart. Ska en kram eller? För fan alltså. Helt underbart. Kram och näsduk. Kram och näsduk. Jävla kung. Det tar vi en till. En till. Det tar vi en till. Är det inte det min tur nu? Jo, det är fan din tur. Vad fan! Jag fiskar när mina barn föds. De gråter. Det är helt sjukt. Nej fan. En gång till ska jag få. Är det 3 av 3 nu väl? Vad ska jag till? Drar du 1 meter plus, då åker vi härifrån sen. Alltså, då åker vi hem. Man ska inte gapa efter för mycket. Nej. Fan, 2 back-to-back. Helt sjukt. Ja, som ni alla vet så finns det en organisation som heter Sportfiskarna i Sverige som värnar om just vårt sportfiske. För en rätt så liten slant om året så kan du stärka den organisationen och göra vårt fiske bättre. Så vi som i denna båten, sportfiskarna, slipper ha det så här. Mer fisk i sjöarna, bättre ramper. Gör som jag och Rostan här. Gå med i Sportfiskarna. Om du vill ha ett bättre och hållbarare sportfiske. Få bort en massa onödiga yrkesfiskare. Få bort lite skarv och lite annat. För en rätt så liten summa om året. Det är en bra idé för dig som gillar att fiska. Och en viktig sak också. Det finns ett annat sätt att faktiskt bidra till sportfiskarna. Det är att välja rätt försäkringsbolag. För väljer man Svedea så går en viss del
jag tror att det är 5% av premien direkt till sportfiskarna. Så gör man en bra sak, man ser till att försäkra sig, skydda sig och bidrar till ett hållbarare fiske i Sverige. Så ett tips. Det är betesfisk på båda sidor om båten, rakt under båten, överallt. Inhale, exhale säger jag. Ja! Är han där då? Ja, han är här. Låter bara mätt. Är det snipe? Nej. Ja. Nej, det här är inte snipe du. Han går tungt, men han är... Nu har inte jag fått en fisk på ett tag. Så han är snipe. Oj, nu blev han lätt. Och nu är han tung. Nu är han tung. Oh! Ta det lugnt bara om. Nej, det är ingen liten. Tror du inte det? Nej. Det är ingen jätteliten i alla fall. Vad fan är han? En dartpil här. Är det det? Ja. Eller ja. Nej. Ah, vi hovar den ändå om det är en upgrade. Det var det kanske. Men det är bra ändå. Du får en fisk i alla fall. Fan, jag trodde då. Ja, det var ju gött att det snaskade. Enklare en fisk som satt, men kunde du inte ha varit lite stor, pojk? 78 centimeter. Och jag skulle inte hova ens. Nej, men han kändes bättre. Ja. Vad sa vi? 78? Ja. 78 centimeter pike. Nu har vi hittat betesfiskarna och förhoppningsvis lite gäddor. Den där högg på vägen ner och sen när jag vevade så högg han igen. Det där är första fisken som vi har fått sedan 8:57 i morse. Det stod 9:57. Fick vi 3 på en timme. Ja. Och sen sket vi och fiska mer här. Där du. En liten. På droppet. På piggshad. Är det hoving? Är det hov eller klunk? inte hov? Nej, det är dart. Jag ser en stor ute på vänster där. Han åker ut ur bild nu. Vilket jävla hugg det var. Vad ett roligt hugg. Så riktigt. En liten. Ja, en liten. Mindre än 77. Ja, 74. mindre än där vi har fått. Tyvärr. Ja, fast du brukar ha fel. Du brukar alltid snacka ner fiskarna du. Nej, jag vågar inte att ha hoven. Fan håller på med. Jag tror inte att den är så jävla liten. Eller? Nej, den är större förstås. Den är över 80. Det är bra. Ska inte snacka upp fiskarna, det är dumt. Det är ingen jätte, men det är ändå en höjning. Ja, men nu börjar de ju bita, det är roligt. Så fort det blir väderförändring, då börjar det snaska. Jävlar vad jag snaskar till i handleden. De är snabba de där haspelspöna. Nu var den lille piggshadden igen. Ja. Pling, pling. Fast den där är över 80. Lite litet. Nej, den är inte. ...78 var min förra och den här var 82. Den är näst störst idag. Vad högg han på? Vad sa du? Vad högg han? Och här? P-shad. Piggshad, ja. Med vit stjärt. Den heter blodlake. Det är det. Kör vi old school här. Man gjorde förr i tiden, då står man så här. Men du står ju inte där, va Jonas? Nej. Fan vad han går snett. Eller alltså, de går bra de här. Bra! Håkan, du har en fisk på mitt spö. På old school. Hur håller du egentligen? Jag vet jag inte. Kom igen nu. Ja. Om det skulle vara, jag tror det är en snipe igen tyvärr. De där små jävlarna. Fan nej, hoven sitter fast, vänta. Ja men för fan. Ja, men den sitter fast. Jag vet inte. Jag gör ett kast med mitt, det här är teamwork. Jag gör ett kast med mitt spö. Håkan tar över och ska veva in och så hugger det.
Är den bättre eller? Ja. Nej, den där är ingen hål på. Fan också. Han gick trögt. Jag vet inte vad fan. Det är för att du inte är van med höger. Det gick ju bra att köra old school. Ja, han var fin. Kort och tjock. Ja, det är ju det tyvärr. Du ska vara lång och smal helst. Du får banta. Jag får gå tillbaks. En skonsam avkrokning. Ja, det var ju gött. Här har du ditt skit. Jag förstår vilken kick det var för att rosta när Rickard igår. Fy fan vad cool. Kom in 111 på over 10 pannor. Såg som ett jävla val. Åh, vad coolt det är. Jag vill också uppleva den känslan. Det är ju sånt man drömmer och fantiserar om. Kom nu för fan! Safta i nu ditt jävla sugga. Bara spöt, det krokar och dunkar som en jävla... Ska vi ge vad som helst för det? Ska vi ge vad som helst? Få sån en riktigt stor tv-fisk. Någon gång får dra en sån jävla tang i live. Jag har inte provat det än. En riktig superduper tanker. Här var det för jävla fräckt. Där är fisken! Är den stor eller? Ja, den är hygglig. Den är... Det är inget monster. Men nej, men det är för jävla bra. Lugn. Ja, jag är lugn. Jag backar här upp. Jag är långt ute. Jag styr bara in här. Han var fan inte stor. Nej, han står nog. Kanske 90. Ja, men det är något är... Ja, det är bra. Lite flyt. Kanske några centimeter. Adrenalinpåslaget där. Jo, men den där kan nog vara 90. Den är nog fan 90 den där. Ja, det var inte den jag hade hoppats på som människor står och pratar om och fantiserar. Men det är dock en fisk. Ja, men den kan vara jävligt cool. Den hugger på... Ja, vi ligger på 7,7 meter. Jag har nyss sagt att jag skulle ta en tang. Det var drömmen. Så smäller det på där ute. Långt, helt ute i kastet. Ja, då blir det pulsökning. Då blir det fan puls. Och det gäddan och ben. Storfiskbetet. Men den var inte så stor som jag hade hoppats på. Men dock en fin fisk. Ja, för 17. Den är på här. Den är 95. Ja, 95? Ja, den är 95. Fan vad fint! 95 bra den är. Fy fan vad viktig den är. Ja, shit vad bra. Snyggt jobbat. Fan vad viktig. Otroligt viktig. Fan, det är 10 centimeter gubben. Ja, det är grymt. Snyggt! Ja, en fin 95er. Inte så stor som jag hade trott där den smällde ute, men dock en jävligt fin fisk. Otroligt viktig fisk för oss. Och väldigt cool när man kan få en sån här fin fisk på. Så. Hon stack direkt. Yes! Viktig fisk. Viktig fisk för Team Sporting. Sjuk viktig fisk. Ah, fy fan vad skönt. Efter att stå sig i tommen siden Lunds. Kom ut på 7 meters grunne. Bara pang bulle. Ja, ibland ska man ha stolpe in. Alltså. Det är så befriande när man lägger om planen från att vara alltså, lite safe ställe där man vet det står fisk. Här är det liksom, här kan man dra sin drömfisk på såna här ställen. Men alltså när det smäller på, men vad sa du, 7-8 meter under båten, då... 7 meter, då blir det puls. Under båten. Då blir det puls. Nu har vi i alla fall glidit av det här så att det är inte så mycket mer nu. Vad fan slängde mina vänter? Det sker en dragkamp mellan Team Jiggar.nu och Sporting på vår scoreboard där Jiggar gick om och håller nu första platsen på 296 cm. Sporting knappar in med sina 283 cm, följt av Team Upplev på 243. Böjda spön och giganten behöver verkligen ett par snabba fiskar nu. Frågan är om något av teamen hinner skrälla och kasta om i resultatet innan dagen är slut.
Hej, jag vill passa på att tipsa om en bra utbildning från Forshaga akademin som heter Naturbruk och vattenvård. Där får du läsa biologi, fiskvård med mera. Och det är en väldigt bred utbildning så att det skapar bra förutsättningar för framtida arbetstillfällen och så vidare. Så kolla in Forshaga akademin. Det är en bra skola. Timmar kvar har vi. Det har varit en seg period här nu i ett tag. Så att we will still believe. Vi behöver en till. Det är skönt att få en 90 fisk och ta bort den 82an vi har i botten. Gör vi det så tror jag att vi har en god chans att ta hem det här idag. Kom igen, jag litar på Jakob. Han kommer fixa det, 100%. Ja, det vore trevligt vore det. Ja, men vad... Alltså, jag kan säga det ringer i den telefonen hela tiden. För det är så många som vill bli guidade på grundfisken med sportfiske egentligen. Jag får ta det. Alltså. Det är ju en himla tur att man har den här fantastiska quick grip laddaren från Ramount. Anser detta batteriet varit slut på no time. Det är en batteriladdare som är helt... Ja men kolla. Det är ju inte sant. Det är en batteriladdare och hållare som är helt vattentät. Och i talande stund den enda på marknaden som verkligen är vattentät. Jag stänger av hjulet för pallar inte med längre. Jag stänger av hela luren. Kanske. Nej, den kan man på så. Skitbart. Grej. Köp den. Ja, man kan fan inte klaga på vädret alltså. Det har varit en underbar dag. Alltså man ska ju egentligen inte klaga. Du har fått frisk luft. Du har varit ute på det stora kontoret. Du har fått hänga lite med mig. Vad heter det? Du har fått köra båt. Bli av med en jävla massa pengar i bensin. Det enda negativa med denna dagen det är att det är primära skit sig. Fånga 3 stycken gäddor. Ja. Av världsklass. Ja, vi har i alla fall lyckats med 2 bedrifter denna gäddfirma. Första lag någonsin att komma över 10 kilo. Och första lag någonsin att blanka. Ja, det är ju fantastiskt. Vem som vann. Ja, det får man ju säga. Upp som en sol och ner som en pannkaka. Det har du nog ledordet idag. Direkt draget ur gigantens visdomssamling volym 3. Denna ordsmedja går aldrig sval. Team Upplev börjar också reflektera över dagen och resultatet. Ja, vi behöver ju 3 bra fiskar. Och uppgradera 3 fiskar nu känns ju hopplöst med tanke på hur det jävlat. Vi har 1 timme kvar nu. Fisketid. Det kan ske mirakel. Hur tror du det har gått för de andra? De som hade 0? Vilka det nu är? Ja, det var ju... Jag önskar ingen annan sånt jävla elände att få 0. Ja, det är jag hoppas att de har fått lite fisk faktiskt. För det är ingen skoj att stå och få 0 en dag. Men är det fel dag så kan det bli så. Det vet vi om vi som fiskar. Att ibland blir det sådana dagar också. Nej, det är inte bara... Alltså, på internet... Sociala medier så bara flödade av bilder på stora gäddor och sådär. Men det är ju många timmar bakom de där gäddorna som folk fångar. Det begriper ju inte folk. Det är inte bara att åka ut och hämta en stor fisk var som helst. Då hade man gjort det varje dag. Inte när det bleker helst heller. Nej. Blankt vatten är lika med dåligt fiske i Sverige. Men vi har inte haft bleke. Vi har ju haft bra vind idag på förmiddagen. Och ja, fram till faktiskt någon timme sen, eller 2 timmar sen så var det ju bra. Vi är inte skylla på det heller. Och skylla på att vi inte har fiskat tillräckligt vettigt då. Men jag tror, ibland är det gäddornas humör som styr det där.
Idag är det ju det. Idag har det varit så. De vill inte det. Det är hopplöst vet du, att kroka dem. Fan, gå på det med stängd näbb alltså. Och bara syftar till på det. Jag har ju sett det liksom hur de gör ibland. Slita in då. Jag skulle precis säga slita in då för helvete. Hoppas det är något bättre. Eller hur känns det? Jag vet inte. Nej, nu börjar det darra. Ja, jag skiter lite. Jag tar fram hoven ändå. Så bit i nu för helvete tänkte jag säga. Och så, här vet jag inte vad det är för något. En liten. Ja, lång och ful. Det är bra. Ja, det kan vara en höjning. Ja, det är fan en höjning här. Det är det. Bra Jonas. Härligt. Jag fortsätter att firra nu. Har du ankrat upp oss här eller? Jag visste att det skulle fira här någon gång. Fy fan vilket hugg. Tog han på Boni eller? Ja, bara konstant vävning typ halvvägs ner. Inte alls. Ja, Kan det vara en höjning? Ja. Det är en 80-fisk. Ja då, det är det. Oj, han är... Ja, det går inte 85 eller? Ja, 85 centimeter. Ja, 85 centimeter pike tog på en Bonnie Baits i färgen blodlake. Nu får den här gå tillbaka. Vi måste fiska vidare. Hej då! 85 centimeter med en kvart kvar att fiska. Jag har inte tid att skriva i papper. Jag vet inte ens vad pennan har tagit vägen. Där är den. De andra har ju fyllt pappret, det är ju inget snack om saken. Men ingen kan ju säga att vi inte har jobbat stenhårt idag, Martin. Nej, vi har kämpat fruktansvärt hårt. Vi har testat allt möjligt som vi kunnat testa tycker jag. Så liksom, det går inte att... Ja, vi kan inte göra mer än vad vi har gjort. Så då får vi vara nöjd på det viset. Men det är frustrerande. Jag hade hoppats på mer givetvis. Men det är ju fiske. Visst att den här sjön när han är svår så är han riktigt, riktigt svår. Att det kunde hända, absolut. Men samtidigt så vill vi inte fega heller utan vi ville fiska här där det var bäst chans att få stora gäddor helt enkelt. Och kanske inte det höll hela vägen av chansningen men vi har som sagt haft kul i alla fall och det med några minuter kvar så får ni hoppas på att göra en giganten eller något sånt där och klippa till den riktigt. En gädda till. Men det är som vanligt, kasta, kasta, kasta. Betet i vattnet. Om man inte det så får man ingen fisk. Så man kan göra en rostan. Last cast boom. Last cast boom. Ja, rostan, han är som sagt, det är bara... De behöver inte gå ut från stugan. Det är bara vissla på rostan. Kom ner till båten, en halvtimme kvar. Sätta ut den första kobbe. Pang! Så vänder han hela skiten. Vi har gjort en jävligt bra dag. Vi har gjort en upphämtning. Vi saknar lite, vi har haft lite mer fisk efter lunch. Det kan gå hem, men tveksam. Jag hoppas det går hem, men jag tror inte det gör det. Jag tror vi blir tvåa faktiskt. Jag tror det är någon som har haft lite bättre än vi har. De ska uppdatera 3 fiskar. Ja, alla fiskar måste de bjuda ut. Vi hade 11 våra fiskar var större än deras ju. Så med väldigt mycket flyt och att de har haft sjukt segt. Ungefär lika segt som vi hade det igår och dåligt. Så då kan det gå vägen. Det kan gå vägen. Men jag tror också vi
Ja, 2 tror jag vi blir. Jag tror vi men det är jag jättenöjd med efter gårdagens megafiasko. Definitivt. Där tycker jag är en andra plats på det här. Men det vore ju så skön kontrast med klapp sist och sen först. Så jag hoppas verkligen på det. Det vore ju helt sjukt då. Jag tror inte att vår resultat räcker. Jag tror att vi behöver en till. Jag tror, som jag sa igår, jag tror att vi klarar topp 2. Kan Rostan? Så kan vi. Kan vi. Vad sa jävla magiker alltså. Ja, trollkarl. Jävla Rostan. Vi räknar på den 110 som Rostan drar i sista kastet också. Var det inte 111 också? Ja, men Aha. idag menar jag. King. Grymt kämpat, Jakob. Ja. Hur fan är jag spänd för rapporten alltså. Rapporten kommer minst sagt bli spännande för våra team att ta del av, men 2 av dem har fortfarande sina beten i vattnet, varav ett är giganten. Det är ju nu rostaren brukar slå till. Föga förvånande blev det inte någonting detta kastet det heller. Ja, det är klart. Man är ju lite deppig. Är man ju, men hoppas de andra lagen har haft roligare än vad vi har haft i alla fall. Vi har ändå försökt hålla humöret lite uppe och kämpat in i det sista. Men det sket sig som de brukar säga. Ta nya tag. Ja, det är inte med att göra. Du Håkan, efter det här kastet då sa våran kamerakille att det är sista kastet. Ja, det är sorgligt men sant. Ska vi slänga honom över bord? Nej, vi kan fiska vidare. Han har varit snäll som vanligt. Ja. Så det ska vi inte. Vi kan slänga oss själva över bord i sådana fall. Om några ska hamna över bord. No. Det är vad jag kan känna. Det är ett under att han står ut med oss. Ja, faktiskt. Eller är det en hon? Jaha du din gamle stöt. Vad tror du om det idag då? Jag är så jävla besviken på den här dagen. Alltså, kan vi klara 3:e platsen så vore jag jättenöjd. Oj, oj, oj. Ja, det sket sig allt då. Ja, det gjorde vi big time. Fisket i episod 4 dag 2 är avslutat. Ingen sista sekunden fisk för Team Sportfiske-giganten eller första fisk för den delen. Team Böjda Spön slapp blanka och upplev landade 3:e platsen. Team Sporting höll i första platsen men blev snuvade av Jiggar.nu som fick ihop 296 cm vilket ger dem dagens 5-poängare. Sporting får nöja sig med 4 poäng, upplev 3, Böjda Spön 2 och sista platsen för giganten ger 1 poäng. Ett stort grattis till Jiggars 2 fiskar över 100 cm med den största på 112 som räknas i Big 3. Likaså Sporting med deras fina gädda på 102 cm. Det är värdefulla fiskar till den sammanlagda Big 3-poängen som delas ut i sista avsnittet. Här har alltså samtliga team chans att fightas in i det sista om Big 3-poängen. 296 centimeter. Ja! 112 centimeter har de tagit. Oj. Ja. Wolfshad. Jiggar. Oj, 112 centimeter, 102 centimeter och 82 centimeter. Nej, grymt jobbat. Eller ska jag säga lagbjörn.nu? Nej, det är fan vi alltså. Så jävla maskin. Fan vilken kung.
Så jävla grym. Sporting har kommit igång. De är 2:a. Jaha. De har fått en 102:a. Ja. Fan, grymt grabbar. Bra jobbat boys. Det var lite överraskande det här faktiskt. Men Jägare, för fan. Och Sporting, vilken revansch. Snyggt boys. Och vi kom 3:a. Vi kom 3:a. Vi harkar ner en våning för att vi är på 3:e plats. Vi är på 3:e plats. Och det är som det är med det. Vi har kämpat idag. Men som sagt, då vart vi i alla fall inte sämre än 3:a. Nej, så är det. Ja. Nej men du. Nej men du då. Ja. Böjde, en fisk, 77 centimeter, giganten blank. Puff. Alltså förstår du hur vi mådde igår när vi åkte hem i bilen? Ja. Hur mår de idag? Ja. Alltså det är inte sant. Ja, nej men det blir en spännande avslutning. Det här blir riktigt, riktigt spännande. För våran del så får vi väl räkna varje dag som en ny dag. Ja, absolut. Absolut. Så vi kommer tillbaka. Ja. Vi ger aldrig upp. Nej. Upplever aldrig upp. Ger aldrig upp. Nej. Lev. Bra kämpat Bra idag. Det är bra. Jag har väntat 3 episoder på hugg. Nästa episod, missa inte den. För jag kommer fan vara Hank the Tank då. Du är Jag ska fan, då jävlar. Nu åker vi, vad har vi? Vi har massor 120 mil. Vi har massor med timmar i bilen. Tack alla ni som tittar och missa inte finalavsnitten. Det här kommer bli spännande alltså. Det kommer bli grymt. Skitfiske på er. Ha det bra. Hej då. Hej. Vi ses i nästa vecka på finaldagen då teamen sammanstrålar och gör upp på ett och samma vatten. Missa inte det. Prenumerera och följ gärna Tackle Shop Productions på YouTube, Instagram och Facebook. Tack för att du tittat på Gäddfemman 2021. Keep on keeping on.